Leksand i vitt, Oskarshamn i blått och första perioden igång. Så det är skottläge för Kato och så studsar pucken i mål. Leksand tar ledningen efter 2,5 minut. Frågan är vem det är som är sist på den pucken. Boma verkar ta på sig det i alla fall. Så skottläge mitt i slottet, i stolpen eller ribban. Så blir det ett 2-1 läge när Oskarshamns spelare faller. Och då får Kanäta göra en ny räddning, en dubbelräddning också. Med pucken dansar utanför målgården innan Oskarshamn tar undan. Oksanen, 2-1 läge här för Oskarshamn. Karlqvist vid bort i stolpen. Oksanen skjuter i ribban. Uppe på blå finns Pile. Pile spelar för Brace. Och där är det farligt framför mål. Men Armalis räddar. När Oksanen får ett jätteläge. Karlqvist. Somela. Somela! Kvitterar till 1-1. Och det blir alldeles tyst i Tegera Arena. Oskarshamn är tillbaka. Antti Somela fortsätter att ösa in poäng. Michel skickar sarg ut. Det blir 2-1 läge här för Leksand när Roma får med sig spelare. Och då får Roma ett läge och den pucken är i mål! Den pucken letar sig in i mål. Zachrisson och Roma samspelar. Roma. Engström. Lang. Roma med nytt avslut och den studsar farligt. Och bort stolpen, där finns Justin Klus. Och då är det 3-1 för Leksand. Kanäta som sätter igång spelet snabbt för Somela. Svår passning från honom och då kan istället Leksand gå till attack genom Oskar Lang. Lang med bra fart. Lang spelar! Justin Klus med sitt andra mål i matchen. Och 4-1 Leksand. Väg kanske mot fjärde förlusten på de 5 senaste matcherna. Jorge Kroj. Fram på egen, han spelar bra också. Och så blir det ett läge och en reducering. Det är väldigt fint spelat. Det är Paul som hittar fram till Byron som styr in reduceringen till 4-2. Så spelar Leksand farligt i egen zon och blir läge. Och då är det reducerat igen. Det är 4-3. Miles Powell ser till att det blir riktigt nära vid den här matchen. Pauls andra mål den här säsongen. Det är ju en bjudning från Leksands försvaret. Benville, Burström. Här borta finns Brace. Brace spelar över och Armalis med jätteräddning. Benville för Brace. Nytt skott mot mål. Karlqvist lyfter in mot mål. Den når inte hela vägen fram och då kan Zachrisson istället rensa undan. Och då är matchen över. Leksand håller undan. Vinner med 4-3.